Ska man verkligen in i husvagnen? Där. Ja, då hoppar jag ut då. Alla stängt. Kan jag dra genom fönstret? Japp. Ett i huvudet. Den andra står uppe på berget. Ta han, bakom dig, Silo. Där va? Eller en zombie? Zombie. Ja. Kom en zombie. Eller vänta, det står en kille där. Sup man? Kolla, han ligger i husvagnen. Ja, vi måste ta den andra också. Vart var han då? Han sprang upp i, här i bergen. Ja men hörru, han har ju sprungit långt. Ja, men det har gått långt. Den här killen är kvar. Vänta, vänta, stanna, stanna. Är han där? Död, ligger där uppe. Han ramlar ner! Han ramlar! Läcken är kvar där uppe.